Vi tar en till, vi tar en till, vi tar en till. Nej, det här är ingen reality. Jag tyckte det. Tack för den. Ja, då blir man sådär, vet du hur skitig du är? Ja. Men titta, ni måste... Det är bra. Ja, enkla saker. Ja. Du får, om du detta... Jag har ju haft trevligt nu. Ja, mycket. Det behövde jag höra. Tack ska du ha. Tack snälla. Ja, tack. Lite så kommer som ett skott, det lovar jag. Härligt. Jag är väldigt glad att du är här. Tack. Och... Jag satte den! Go, kiss and go.